Och idag då är vi här och klipper vass. Idag klipper vi för att vi ska gynna den biologiska mångfalden och framförallt gynna gäddan. Med åren så har vassen vuxit sig tät, vilket gör att gäddan och andra fiskar inte kan komma in och leka som de gjorde förr en gång i tiden. Och genom att vi går in och klipper vassen, vi skapar gator och speglar här inne, så skapar vi förbättrade lekmöjligheter för fisken så att vi förhoppningsvis får mer rovfisk ut i Värtan, vilket kommer gynna vattenkvaliteten på sikt. Jag själv var ute för ungefär 10-tal år sedan och gjorde såna här åtgärder fast för hand då, ute i Värtan. Och vi såg direkt positiva effekter på både sjöfågel och på gädda som snabbt etablerade de här områdena.